Jon Henrik och Katja i en rumba. Du har oärligt trott på tårar. Det passar inte för en karl. Om man är över 15 år finns inga känslor kvar. Henrik och Katja i en rumba. Tack så mycket. Cecilia? Ja, jag är säker på att Anders både hör och ser dig. Du uttrycker så väl i din dans, ända ut i fingertopparna, dina känslor. Har du? Ja. Jag tycker att varje vecka så har vi kommit ut på det här golvet och levererat en hög teknisk nivå. Och du har genomfört en väldigt bra känslosam koreografi ikväll. Men det finns en liten krux. Du måste ha en höftrörelse i rumba. Och för mig var det väldigt, väldigt stel och saknade den klassiska rörelsen. Ja. Låt mig säga, jag är inte enig med Tony. Låt mig säga så här. I rumba så flyttar man fötterna på tre av de fyra taktslagen. På det fjärde har du det vi kallar för en hip action, där höften går ner och man liksom slappnar av. Det lyckades du med överallt. Det jag såg kanske lite grann, det är att dina armar inte alltid följde med höfterna. Men herregud, hur länge har du dansat rumba? En vecka? En dag. Fantastiskt. Ja, en dag så. Tack så mycket, Jörn, och bra jobbat, Jörn Henrik och Katja. Vi är också berörda av Jörn Henriks dans, och ringer du 09-14-07 eller smsar Jörn Henrik till 72-400. Det var superfint. Det var så himla, himla starkt. Hur kändes det för dig att få göra den här dansen för Anders? Det kändes viktigt, för det att jag är inte klar att besöka honom. För det var inte alls länge sedan. Så jag inte hunnit bearbeta det. Mm. Var det här en del av din bearbetning? Mm. Kände du att han var med dig? Ja, det var han. Han är alltid med mig. Mm. Du, det kände jag också. Det tror jag alla här inne kände på dansgolvet. Verkligen. Vi ska gå till juryn för att få på det. Cecilia Lazar. 8. Ann Wilson. 8. Och Tony Irving. 6. Jag tänker så här, efter det som ni gjorde där ute på dansgolvet, vad spelar poängen för roll för dig just nu? Ingenting. Jag ville först och främst bli klar med dansen, så att det är väldigt svår dans. Men jag kände att det var viktigt för mig också att dansa igenom den så att jag kan gå vidare. Så kändes det. Mm. Är du stolt? Ja, jag är stolt. Bra. Och om ni vill att Jon Henrik ska få fortsätta vara stolt, så ringer ni resten.